Vanor, vad spelar det för roll när man lär sig ett nytt språk? Ja, ganska så stor roll faktiskt. Beroende på ditt modersmål så har du djupt rotade vanor hur du gör vokaler och konsonanter. Du har djupt inprogrammerade mönster för muskelkoordination och det här gör att vissa svenska ljud kommer att kännas lätta och andra kommer att vara mer utmanande. Samspelet mellan tunga och läppar är jätteviktigt, särskilt för vissa svenska vokalljud. Så tillsammans så ska vi träna och Hitta nya vanor, nya mönster för muskelkoordination som passar det svenska språket. I den här kursen kommer du att få lära dig fysiologi, anatomi, rytm och melodi. Tone your Swedish är en spännande resa och vi hoppas att du ska bli inspirerad att jobba på din svenska tillsammans med oss.